måste tro mig på det själv. Gör det, för att jag blir så. Och om det är någon som inte tycker att du är snygg nog eller säger någonting om ditt utseende whatsoever på ett negativt vis, kasta den människan. De ser inte vilken skönhet du är, och uppskattar man inte det, då kan man walk out of your life. Exakt. Jag menar så. Jag känner dig. Jag vet ju att du förtjänar de bästa människorna i ditt liv ever. Och är det någon som inte tycker att du är bäst, men då är det inte en värd människa av sitt liv. Helt enkelt. Jag ska viska en sak till dig. Kom, kom. Kom närmare. Jag tycker att du är vackrast, vackrast, vackrast i världen. Det gör jag. Secret. Men du har en ännu finare, alltså om det ens är möjligt, insida. Det ska jag säga. Din insida. Sådana människor som stöttar dig oavsett vad. Du vet att jag gör det, men du kanske har någon annan. Du tycker att det kan vara svårt ibland. Alltså jag förstår dig verkligen. Det är så svårt att hitta real friends och inte fake. För den här världen, det är inte lätt alltså. Nej, det är inte lätt. Lätt.
har så fin personlighet. En sån som